Jag har ju sett hur Ted blev sämre och sämre. Fast naturligtvis gick det i vågor och sådär. Va? Men jag hade ju hoppats att han blev frisk. Och den här goda, glada killen som han var. Och vi här, Margit och jag, vi har ju fotografier av Ted överallt. Och så att säga möter ju honom dagligen. Så att vi upplever honom på ungefär samma sätt som han var bortrest. Du lilla barn, vad blir av dig när du väl har vuxit upp? Blir du modig? Lilla barn som skrattar så gott och som leker kurra gömma med din grannes katt. Du vill gärna leka så hela livet ut, men plötsligt tar den leken slut. Du lilla barn, vad blir av dig? Som i en dröm blev kroppen lätt och jag svävade mot skyn. Jag fick vingar. Stora berg blev gula av guld och inunder glänste havet som ett silverfat. Och träden blev blommor och fåglar blev till bin. Och månen lyste grann och fin som i en dröm. Fantasi. Det är många minnen som kommer tillbaka. Ted hade ju inte börjat, han började i skolan då, kommer jag ihåg, när han stod i dörren och skulle gå till skolan då. Första gången han började småskolan. När jag hämtade honom från daghemmet ibland, då hade jag tyvärr inte tid att göra så ofta, men då ville han alltid höra en saga när vi gick därifrån. Då gick vi, då hade de inte byggt så mycket där i Elinlund, och då låtsades jag alltid att det var cowboy och indianer där uppe i skogen. Och då fick jag berätta, så fyllde han i då, han levde in väldigt det där. Han började ju på dagis när han var, innan han var 2 år, och där lärde han sig då nya sånger som hade kommit till. Och han hade ju väldigt lätt för att lära sig både text och melodi. Och sen, så att jag kunde ju då få lära mig ta honom den här nya sången. Som var lite annorlunda än Blinka lilla stjärna och Blåsigt man ut i backen. Det var ju helt andra, roligare, spralligare melodier. När märkte du att han kunde göra låtar själv, göra egna melodier? Ja, det var ju då när han hade fått dragspelet. Då det var ju då man märkte att han kunde säga till honom, imorgon fyller farmor år, du kan göra en melodi till henne så vi kan sjunga när hon fyller år. Ja, så där. Så gjorde han. Ted Gärdestad föddes den 18 februari 1956.
Han var yngst i syskonskaran. Brodern Kjell var 12 år äldre och mellan Ted och Kenneth skilde det 8 år. Mamma Margit var kontorist och pappa Arne jobbade på Kronofogdemyndigheten. Familjen bodde i ett villaområde i Sollentuna norr om Stockholm när pojkarna växte upp. Och Ted gick i tredje klass när han började ta pianolektioner. Ja, jag vill lära mig att spela efter noter, sa han. Ja, så har jag inte gjort det då. Nej, jag har inte lärt mig det. Ja, så här, då får vi sätta igång då. Men du kan väl först spela någonting för mig så att jag bara får se vad du gör när du sitter vid ett piano. Och han sätter igång och spelar och improviserar och spelar egna. Han kunde säga att den här har jag gjort själv liksom. Och jag tänkte, men du min skapare, vilken begåvad pojke. Och det var tur jag satt, annars hade jag kunnat trilla av stolen. Jag var så imponerad så jag kan inte med ord säga det. Och han kommer och vill spela efter noter. Jag sa, varför vill du spela efter noter och vad vill du spela? Ja, jag vill spela någonting som liksom är Mozart-likt. Och så, det ser så häftigt ut att sitta och spela efter noter. Det var en dröm han då hade. Så att kanske efter 14 dagar så kunde han nog spela första raden på ett stycke som han hade förälskat sig i, som jag hade spelat för honom, för han ville att jag skulle spela olika slags musik då. Och det var ett stycke som hette Hertigens menuett. Och när han fick höra den så, den vill jag spela, den låter ju nästan som Mozart. Då hade han hittat både Mozart och så klassiskt, och så skulle han spela efter noter då. Och att se den lycka som Ted upplevde när han på avslutningen det året fick sätta sig och spela Hertigens menuett efter noter. Det är ett av mina allra starkaste minnen som pianolärare. Det som jag särskilt minns med värme och glädje, det var att han var ju väldigt förtjust i hundar. Och så efter ett sommarlov så kommer han på höstterminen och säger, du Birgitta, jag måste berätta en sak för dig. Jag har fått en hund. Och jag blev ju så glad och jag sa, men vad roligt, du som är så förtjust i hundar. Har du fått en egen hund? Ja, sa han. Ja, men berätta, vad är det för ras? Ja, det är en ädelterrier, sa han. Och vad heter den då? Jolly, sa han. Jag vet en vän som bor i huset intill, och hon har lovat mig allt vad jag vill. Jag vet en vän som är lika blåögd som jag. Vi borde få det bra när mina fingrar känner mer, när mina ögon inte längre ser, när livet vänder, ska jag ännu be. Kom ge mig världen, kom ge mig fred, kom sänk ditt huvud och lägg dig ner. Kom ge sex år var han ju när han gjorde första melodin, och då bestämde han, då gjorde han ju själv så att säga, för det var ju dragspel som gällde. Han klarade av det ganska galant, han gjorde låta hela tiden, han brydde sig inte om not eller så, utan han var bara spela och göra eget. Men sen var det ju så här då med dragspel, att det var ju inte precis pop då. Då måste han hitta ett annat sätt att uttrycka på, och det var gitarren, eftersom det var ju 60-talet och gitarrmusikens era, kan man väl säga, begynnelsen på poppen riktigt. Och det var ju som så, de var ju tvungna att spela gitarr, va? Men han hade ingen gitarr. Jag hade gitarr. Han var vänsterhänt, så han fick låna min gitarr. Och sedan så vände han på det, han fick spela åt det där hållet. Men då var ju liksom bassträngarna neråt, för de som vet hur gitarr ser ut, så är det lite lustigt. Men han lärde sig ackorden liksom, upp och ner då. Och från det hållet var det ganska märkligt, men det gick ganska bra. Och jag gick tills jag fick en liten prick. Och jag gick, och jag gick, och jag gick tills jag 100 prickar fick.
berättat en historia, den var kanske inte sann, men jag har gått, jag har gått, jag har gått, och nu har jag fräknar fått. När han kom till studion och skulle göra första plattan, då var han 15 år och alldeles trubbnäst. Och han var så fantastiskt entusiastisk. Det var det som var så kul. Det var ju så otroligt kul att jobba med honom. För att han tyckte det var så kul. Alltså. Otroligt roligt. Och sprang omkring. Han sprang omkring som en hundvalp om benen på en. Så där. För att jag var ju i alla fall 10-12 år äldre än han. Och sen så hängde han efter som en liten hund. Och så sa han, hör du, jag kommer gärna hem till dig om det är så. Att du någon gång när du har tid. Så att vi vart ju kompisar från början då. Och grejen är, det var ju inte bara Kennets lillebror. Det var ju min lillebror också. Det var Björns och Bennys lillebror också. Han var allas lillebror. Det första är ju att man har en artist och att man väljer ut låtarna som den ska göra. I Teds fall så är, eftersom man skriver alltihop själv, så är det inte så marigt med det. Va? Sen så samlar vi musiker. I det här fallet gör vi det på en liten grupp. Det finns alltså ingen arrangör som skriver ut för stråkar och sånt. Vi repeterar alltså innan vi går in i studion. Och sen spelar vi in bakgrunden först då. Och efter det så gör vi eventuella körpålägg och sånt som ska vara. Och sen till slut får Ted sjunga. På pappret är det väl så att producenten är ju ansvarig för slutprodukten. Men i det här fallet just med Ted som skriver egna låtar och sådär, så allting kommer ju liksom från honom, så att hans intentioner är väldigt viktiga i sammanhanget och de tar ju väldigt stor hänsyn till. Teds genombrott saknade motstycke i den svenska pophistorien. När tidningen Expressen anordnade en omröstning 1973 vann Ted inte bara som det årets mest populära artist, utan han valdes samtidigt till den största genom tiderna. Det här var året innan ABBA slog igenom med Waterloo. Ted låg etta på svensktoppen, kvällstoppen och tio i topp så fort han kom ut med en ny skiva. Nu rådde Ted-feber i Sverige. Ja, det första året tyckte han var fantastiskt. Då var han berättat särskilt för mig om det. Det var inte här spelen i Liseberg. Och det var publikrekord, något liknande i alla fall. Var det totalt tumult. Han fick krypa ut genom fönstret. Bakvägen. Källarfönstret fick han krypa ut igenom. För att ta sig bort från alla efterhängsna framför. Det var totalt omöjligt att göra något annat. Och så var ju poliseskort bort därifrån. Det berättade han om. Det här sa han bara för något år sedan, så där igen då. När vi gick igenom lite grann av historien. Men då kände han att han var stor? Ja, då kände han att han var stor. För honom tror jag att det var en sån här, ska jag säga, höjdpunkt när det gäller möte med publik, tror jag, vid det tillfället. Han var ju hysteriskt musikalisk, så att det var ju... han var ju... märkvärdigt musikalisk. Kan du beskriva det? Hur märks det? Ja, det märks när vi satt och gjorde låtar då, så kom det de mest aviga fraser från honom, va? Att vi sa så här, ja, vi gör så här, vi bara, så tralalalalala. Och hur ska nästa vara då? Då hans fantasi jobbade fullständigt fritt från alla band och allting sånt där. Han var ju självlärd, så att han hade ju inget sånt här konservatorium som låg där. Utan han bara plockade upp det, något helt vansinnigt som vart jättebra. För jag antar kanske att den som bara lyssnar på det säger så här, det är glada, snälla melodier. Men de var betydligt mer komplicerade än bara glada och snälla. Alltså. När du satt dig till rätta kan jag tända en eld. Jag kan kanske berätta hur jag var vilt här. Har du svårt för att sova för att natten är lång?
studio. Var han spelade in allt? Ja, vi gjorde en hel del musik här i alla fall. Från 1974 och framåt. Kan man säga att nästan allt var här. Var här ni satt då? Helt satt där. Knåpade. Och här är en blandning av olika klaviaturinstrument. En gammal GX1 tror jag den heter. En gång i världen var det Ben Andersson, Steve Wonder och Ted som hade den här hela världen tror jag. Just en sån sort. Så det gick till ofta så här att han ringde till mig och så åkte jag hem till honom och så satt han och spelade igenom antingen på gitarr eller på piano. Och så skrev jag ner då en enkel harmonistämma liksom så där. Och så skrev jag då kanske ner något litet riff i början som jag har fångat en ängel till exempel som jag lade på lite extra grejer innan och sådär. Och så frågade jag om han tyckte det var kul. Ja visst. Och sen så hade man det som en grund och sen så spelade man igenom det. Det var ju ofta Benny som spelar piano eller keyboard och Rutger Gunnarsson eller Mike Watson och så var det Ola Brunkert då. Och sen satt vi och så prövade oss fram i studion tills vi var nöjda liksom och alla kom med lite olika förslag och sådär. Och han satt ju med hela tiden va? Och tyckte och egentligen var det Björn och Benny som producerade honom, men undrar om inte det var Ted själv som producerade sig själv ibland alltså. Så att det var, man kan säga att det var ett kollektiv som jobbade ihop och så blev det resultatet sådär. Hur känns det att vara idol? Ja, det beror ju som sagt på vad du lägger in för innebörd i ordet idol. Men om du med det menar att det finns folk som tycker om det jag gör och som uppskattar det jag gör, så klart att det känns väldigt stimulerande och man känner sig inspirerad av att fortsätta med det man håller på med. Du känner inte att du har ett stort ansvar? Jo, naturligtvis så känns det att man har ett ansvar. Det får man ta hänsyn till. Men om du menar det här med också det här kändiskapet, så det har ju att göra med att det ingår i det här jobbet helt enkelt att synas. Va? Och att om det nu gäller ett skivomslag eller om det gäller på tv eller vad det nu kan vara. Men annars jag uppfattar det här jobbet som vilket jobb som helst annars. Jag ska fånga en ängel, fånga en ängel, ängel från sjunde himlen. Vill du vara min ängel, vara min ängel, ängel i sjunde himlen. Om du ger mig ditt nummer kan jag ringa dig. Kanske missar du din slump. Varje år så hade Expressen vårpartaj och det var årets stora fest då på den tiden. Och jag gick dit och så kom det en god vän till mig och ställde mig i dörröppningen, en stor dörröppning. Och så sa han bara så här, du ska bara stå väldigt stilla här och vänta. Ja, så jag stod där stilla och väntade och sen efter ett tag så kom han med Ted. Och så ställde han Ted framför mig och så sa han så här, så nu var det klart, nu går jag, hej då. Och så stod vi där Ted och jag och så direkt så fann vi varandra på något sätt. Så började vår kärlekshistoria. Väldigt rolig van och mycket mjuk och ödmjuk. Och så hade han en enormt klar ljus blick som ville väl och var liksom sugen på livet. Sådär. Vi hade blindtarmen samtidigt också och låg på sjukhus. Jag fick blindtarmen ena veckan. Och den här gubben med kiosk som kommer med sälja tidningar såg alltid mig ligga i sängen och sen Ted bredvid och som på besök. Och sen blev jag utskriven och samma dag jag blev utskriven så får Ted blindtarmen. Så när den här gubben kom nästa dag då låg Ted i sängen och jag satt bredvid på besök. Och han tänkte, men nu, vad är det här? Låg inte du? Var det inte? Så. Steg upp på morgonen innan min dag var riktigt vaken. Smög mig på gled till sjön för att få se dig bada naken. Wow, wow, vilken härlig dag. La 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 la.
vi skulle gifta oss, så ville vi inte, vi ville göra det i hemlighet. Så inga föräldrar, ingen skulle veta det. Och så skulle vi gå och beställa vigselringar. Och så tänkte vi så här, hur ska det här gå till? För alla kände ju till honom och kände igen honom. Så vi gick till Buttricks. Och där köpte Ted en enorm lösnäsa med glasögon och mustasch. Och så satte han på sig den och så promenerade vi från Buttricks till Biblioteksgatan i Stockholm. Och där fanns en guldsmedsaffär. Och så gick vi in där och de tyckte det var lite märkligt par. Jätteunga, varav den ena har lösnäsa och glasögon. Och så tittade vi på ringar. Och så beställde vi ringar och så kom vi fram till den punkten när de frågade, vad ska det stå i dem då? Och då sa Ted, ja, i min ska det stå Ted. Och då syntes det väldigt tydligt att det var Ted Gärdestad. Så det hade spelat ingen roll att han hade lösnäsa. Springer till dörrklockan stannar och ringer och väntar på dig. Jag kammar mitt hår lite grann och jag stammar, men lugna mig. Öppna din himmel på glänt, låt mig du tillsammans med dig en sekund. Rubblar på livet och döden. 1976 kan man säga att det var en slags kulmen där. Det upplevdes som en kulmen, och det var ju också en självvald kulmen för oss, för Ted och mig, för att vi tyckte nog att vi hade gjort i det läget vad vi kunde, och vi började ju blicka utåt då mot mer internationell marknad, ska jag kalla det till, och började testa varför bara Sverige. Kan vi nå annan publik också? Det var så vi kände, så att vi var ju lite grann mätta själva på det som hade hänt och ville söka nya vägar. Drömmen om Amerika blev nu allt starkare. 1977 kom Ted hit till Los Angeles för att göra en skiva med bara amerikanska musiker. Ted och Kenneth stannade här i över ett halvår. Och som alltid var det Ted som gjorde melodierna och Kenneth som skrev texterna. Att jobba med musiker och vara i studion, det var absolut det bästa som fanns. Och både Ted och jag tyckte det. Och att vara då i Los Angeles gör det var ju inte sämre, va? Det var ju inte, utan det var ju återigen en lustfull upplevelse att vara just i studion, att få musiken att spelas av de här, vilket det var absolut världstopp och spela vår musik, och det är klart att det var det är bara en dröm. Ja, halva Toto bland annat, det var naturligtvis var det stora killar som John Mayall och Dr. John. Hur lycklig var Ted över det här då? Att få spela med sådana stjärnor? Kul. Han tyckte det var jättekul. Han tyckte det var kul på rasten också, låt mig säga där. Mellan spelningen ändå. För att där höll ju Graham Nash och några till och Steven Stills ut på att spela in en skiva. Så han spelade bordtennis med dem. Han slog dem ganska lätt. De blev ganska förbannade och tyckte att det kom en svensk. Liksom. Men så blev det. Han sopade mattan med dem? Ja, det gjorde han. När det var bordtennis? Ja, så de hade kul. De kom upp efter dem. Love is love. You're making all the rules.
musikvärlden förändrades ganska plötsligt, dramatiskt över en natt, i och med att Saturday Night Fever kom ut, kan man nästan säga att hela discovågen slog igenom något sådär katastrofalt då. Och startade en trend ihop med att punkvågen också kom. Så att våran sorts musik, man ska säga så, var inte tajmad för den musikaliska publiken då. Trots att det inte blev den världshit vi hade hoppats, så blev det naturligtvis... vi fick stort utbyte av den skivan. Vi låg med flera låtar på Europatopper och i Australien och på Luxemburglistor och allt sånt som fanns egentligen tillgå. Så att det var mycket kul som kom ut av det. Va? Men vad som kändes trögt var att vi upplevde också att, att det var liksom en annan musikstil som skulle gälla då. Jag minns ju vad vi gjorde, även om det naturligtvis i 20 år sedan saker och ting tynar bort, så är det ju så att Ted på något sätt är ju med mig när jag går här. Leaving the blue virgin isles, you had a heart like a child. Rain keeps on falling, but when we were young, we chased the clouds from the sun. Darling, we fell to the ground, just like the leaves when they're brown. Rain keeps on falling, like tears from my eyes. Jag valde den här låten Blue Virgin Isle som jag bad hans bror Kenneth att skriva en text till. Himlen är oskyldigt blå. Med musikaliska mått mätt alldeles lysande som musikaliskt konstverk och i en sorts naivistisk stil som tilltalar mig väldigt. Alltså det, att man, han förnekar inte barnet inom sig, det tycker jag är en väldigt viktig devis för nästan alla vuxna människor. Himlen är oskyldigt blå, som ögon när barnen är små. Att regndroppar faller som tårarna gör, det rår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns när broar till tryggheten bränns. Fast tiden har jagat oss in i en vrå, i himlen så oskyldigt blå. I Sverige finns nu över 100 olika skivinspelningar där andra artister sjunger Teds melodier. Och även utomlands finns hans musik, på flera språk och med utländska artister. Så här lät Jag ska fånga en ängel när den låg på Australiens 10 i topp. I den här uppståndelsen som det var kring alltihop, alltså... Folk dunkade i ryggen och alla kände Ted och sådär. Men han märkte att de känner inte Ted. Ingen har aning vem Ted är. De tror att de känner Ted. Och han hade såna här klassiska kommentarer som han gav till mig då. Att någon kunde komma upp till honom och fråga: hej Ted, vad har du gjort? Jag har inte sett dig på tv på länge. Och en sån upplevelse för honom, det var som att finns jag inte i tv, va? Så lever jag inte. Va? Då existerar jag inte som person överhuvudtaget. Va? Och den här hopblandningen mellan den figuren, tv-figuren eller mediafiguren eller kändisfiguren ska vara för någonting. Va? Och till den person som han själv ville vara, eller den han själv ville upptäcka. För han hade själv aldrig haft en chans egentligen att upptäcka sig själv. Han hade ju då funnit att han var väldigt ung, alltså även om den här skivan gjordes när han var 15, så hade jag redan innan varit ganska uppmärksam genom tennis, allting sånt.
att han hade ju aldrig liksom hunnit med att vara sig själv och hitta sig själv. Vem är jag, Ted, person så att säga, va? Och han tyckte det här med musiken blev ganska meningslöst som en uttrycksform utåt, så att säga. Komponerandet var ju aldrig meningslöst, utan det var ju det absolut bästa han visste. Och in i en studio och göra musik var absolut det bästa han visste. Men att vara slags ansikte utåt för någonting så här, kände han obehag för. Alltså. Jag började också märka på honom att han inte mådde bra av att uppträda. När upptäcker du det? Ja, men jag är ihop med Schlagerfestivalen då, 79, så märkte jag att det här är inte lätt för Ted. Alltså. Han mådde inte bra då? Nej, på scenen? Han var oerhört nervös. Oerhört nervös. Gick på lugnande medel för att klara av det. Alltså. Jag känner mig som satellit. Jag tappade lite kontakt där ett tag och sen så ringde han mig och så bjöd han ut mig på middag och då satt vi här då faktiskt. Och så satt vi och pratade med allt möjligt och så sa han att imorgon ska jag åka till USA. Jaha, vad ska du göra där då? Ah, det vill inte jag berätta riktigt sådär. Jaha, men vart ska du någonstans då? Jag ska till Oregon. Jaha. Varför vill du inte berätta det då? Nej. Och sen så bytte vi, det var allt vi sa liksom sådär. Ja, men jag funderade ändå liksom, varför kunde jag inte berätta det? Och sen när jag kom hem så efter någon par timmar så plötsligt kom jag på det. Jaha, Oregon Bagland, det är Hanska Bergsmed där. Så försökte jag ringa honom och ta på honom och säga att vi skulle övertala honom att diskutera igenom den situationen, det beslutsfattandet en gång till då. Men då hade han åkt. Och det var hit Ted kom, till den kontroversiella religiösa sektens högkvarter i Oregon. Bhagwan var ledaren. Och här i Oregon levde Ted precis som alla andra sektmedlemmar. De ägnade sig mycket åt meditation och yoga. Och i Bhagwan-rörelsen klädde sig alla i rött. Ted sa nu att han äntligen fått svar på många av livets gåtor. Från början så tyckte jag här med Bhagwan, det var väl inte så märkvärdigt, men ju mer Ted kom in i själva processen så att säga där, så tyckte jag nog att det inte var särskilt kul. Då blev man ju osäker också på hur man skulle förhålla sig riktigt, va? Och det var inte särskilt, jag upplevde det i alla fall som plågsamt, gjorde jag. Han höll sig borta från er familj? Ja, då skapade ju en annan familj som blev liksom Bhagwan-familjen då. Det blev ju så att säga då, eftersom man valde den familjen så hade han också tagit ett beslut så att säga. Att det var den familjen som man tillhörde, och det kändes ju inte särskilt kul. Det var så hjärtligt välkomna hit till Rashnish, restaurang och diskotek, Sommarpattenposten. Jag hoppas att ni kommer få en fortsatt trevlig kväll. Livet är motsägelsefullt. Livet är inte en teori eller en ideologi eller en logisk linje, utan det är någonting som förändras. 1986, efter mordet på Olof Palme, spreds plötsligt falska rykten om att Ted skulle vara den så kallade 33-åringen som gripits misstänkt för mordet. Men mannen som kallades 33-åringen var varken lik Ted eller hade någonsin varit i kontakt med honom. Ändå spreds ryktena som en vandringssägen. Familjen tror att det kan bero på att medierna beskrev 33-åringen som en man med kontakter i artistvärlden och ett förflutet i religiösa sekter. Hans världsbild, så att säga, när han kunde inte i någon människa egentligen se att det fanns ondska
hos oss som individer. När ändå någonting sånt här händer, att man ska säga, kan sprida sånt illvilligt, vansinnigt rykte om någon person som absolut inte har någonting med saken att göra, som inte alls borde överhuvudtaget komma och fråga. Och det är vad Ted menar, så att det är liksom totalt bortom allt tvivel, alltså, så att säga, va? Så är det som så att det här kan bara ändå uppstå detta rykte. Och det blev bara en bekräftelse för honom, så att säga, att det fanns en slags onda, illvilliga makter som var efter honom, så att säga, på något sätt. Dessutom så handlade ju media i sin tur lika oklokt. Att de inte dementerade det hela liksom, på ett eller annat klokt sätt. Inte vet jag hur riktigt annars kunde man få tag i själva. Men de har ju beklagat här efteråt. Men det här är för mig helt obegripligt. Alltså. Men det började som sagt i och med att man skapade den här bilden av Ted som en hopplandad person i Barbarossa. Det vill säga att någon hade skapat en bild av Ted som någonting man inte skulle tycka om. Det var ju som så också att jag var faktiskt med Ted ute på stan. Vi var ju en hel del på stan i alla fall. Men det var ju ofta kunde han gå där ensam och så fick jag hämta honom mitt i natten. Men den här gången var jag med och var på Stureplan och då stod det faktiskt en person och ropade mördare åt honom. Han var ju så instängd och vi kunde, han skrattade försiktigt till exempel. Det är inget kul från en som har legat och rullat sig på golvet. Jag menar, han låg här och rullade, eller vi bägge två låg på golvet och rullade oss av skratt, va. Och sen så blev det gradvis mer och mer att han skrattade inom sig, han skrattade försiktigt. Och det var ju inte så vi försökte göra några grejer ihop och så där, men det var på något sätt han var upptagen med det där. Så att det lossnade ju inte så sen i fortsättningen. Ja, han blev ju ibland ju att han var ju sånt situation ibland så han ville att man skulle sitta och hålla hans hand ju. Och ja, då kände man ju som värme i sig samtidigt som man... Ja, det dämpade ju oron, tog det över handen. Så att det var ju inte med någon plåga generellt att gå och träffa honom, utan det var ju tvärtom. Även om naturligtvis... ja, just genom att han har varit en sån karismatisk person då ändå... Ja, man såg ju att det där gick av honom naturligtvis i viss mån. Teds ångest blev nu allt värre. Nu led han också av hallucinationer. Han såg onda andar och hörde röster och ljud. Han blev allt mer övertygad om att det fanns onda krafter som orsakade allt lidande. Det hände exempelvis, som berättade något tillfälle, att rösten sa på engelska "Go kill yourself". Och så att det upprepades under en lång, lång tid. Och det här var... Det var så jobbigt att han bad mig vid tillfället när han åkte i bil att han var tvungen att stanna då för att gå ut ur bilen helt enkelt. För han hörde röster som... Ja, han ville på något sätt, han var tvungen att göra något annat än att sitta där och bara höra. Hörde han röster hela tiden? Hörde han ljud hela tiden? Han hörde ljud hela tiden. Han hade aldrig en lugn stund? Nej, det var det han berättade för mig. Vet du hur det är så? De här ljuden, de har de hela tiden, 24 timmar dygn. Kan du förstå hur det är? Att ständigt har de här ljuden som aldrig lägger av. Kunde han förklara hur det lät? Hur lät ljudet? Ja, det lät ju som... Det kunde vara entoniga pip. Eller någon ljudkombination som var helt motsträvig själva en musikbild. Det kunde särskilt... Vad han hatade särskilt mycket. Det var ju då... Han berättade för mig att det var någon simpel slagdänga. Någon enkel tonföljd som var så banal så att den... Just därför upprepades i vinnlig tid alltså. Teds familj blev allt mer kritisk mot hur psykiatrin fungerade. Bristande resurser, dålig eller ingen kontinuitet alls med ständigt nya läkare som bara skrev ut fler och starkare mediciner utan att Ted blev bättre.
Och nedskärningarna inom vården ledde i Teds fall, precis som för de allra flesta psykiskt sjuka, till att det var familjen som fick bära hela ansvaret. Ted bodde hemma hos sin bror Kenneth och hans familj, och det var mamma och pappa som fick sköta medicineringen under de sista åren. Flera gånger om dagen gick de hem till Ted och såg till att han fick rätt dos av medicinerna. Ja, det gjorde vi. Det var väl inte dagligdags man tänkte på att vi hade ett ansvar som skulle öka vår förmåga. Men man ser, man samlar här nu som vi gjorde häromdagen alla medicinerna. Och det är klart att det känns lite konstigt kanske. Att få rätt hjälp och behandling var inte lätt, säger Arne idag. Man tyckte ju att man var ju lite som Don Quixote och väderkvarnar ungefär. Kändes det så, som att slåss mot väderkvarnar? Ja, det kan man väl säga. Man kan säga så här att det hela tiden känns otillräckligt. Jobbigt, många gånger förnedrande. Och ja, svårt. Men om vår röst här skulle vara ett så att säga rop på hjälp för att få en ändring, så då kan ju inga vara gladare än vi naturligtvis att politiker och andra ansvariga får upp ögonen för att det behöver göras mer. I den stora sorgens famn finns små ögonblick av skratt. Så som stjärnor tittar fram ut ur evighetens natt. I solens första strålar flyger svalorna mot skyn för att binda sköra trådar, tvinna trådar till en tross mellan oss, så vi når varandra. I den stora sorgens famn finns med på Teds sista skiva, Äntligen på väg, som kom 1994. Nu gjorde Ted comeback 15 år efter segern i Melodifestivalen med Satellit, och publiken fanns kvar. Vissa perioder mådde nu Ted bättre och kunde genomföra flera kortare turnéer. Det blev totalt 70 konserter. Jag tycker att det är många som har varit ansvariga på något sätt i att han mådde så dåligt som han gjorde. Och att det fanns chanser för andra människor att få honom att må bättre. Och att de svek honom. Att samhället svek honom i form av att vi som individer då, när inte ställer upp för de som är sjuka som Ted var då. Thank you.
universum finns det plats för mig. Öppnar du din själ? Så varm, så kall, så stark, så klen. Hur ska vår värld se ut? Tusen år från nu, kan vi leva då? Kan vi älska då? Tror du? Om det fanns en tidsmaskin där tid gick ut och in, kunde jag följa världens gång från tid till tid, kunde se hur